Är du glad eller? Men jag håller på och mässar nu igen. Men nu är det någon boll igen. Vi sitter här på en skitsunkig, härlig, alltså sunkig på ett bra sätt. Det heter Shirley. Kaffet det smakar typ vatten med mjöl. Men, vad ni säger någonting då? Hallå? Säg någonting då, fan. Säg någonting då. Har du gått? Åh, oh, halleluja.